käkat prologen med det extremprovet här nere vid beachen. Och vad tycker du? Hur gick det? Jo, det gick skapligt. Det gick väl inte superbra, men det gick inte dåligt heller. Jag ligger åtta nu och det är bara början liksom på första dagen. Där är ju, de räknar det här provet som första provet på imorgon då, när vi kör hela dagen. Och det är en lite kul grej för publiken, men det är alltid kul att dra ordentligt och se hur man ligger till. Och så. Men det var riktigt tajt idag. Jag blev åtta, men det är 100 delar uppåt i klassen där. Och det kändes väl skapligt. Jag skulle vilja dubblat några stockar på ett ställe som jag fick lite kast innan, så jag missade det. Så jag tappade väl kanske någon sekund på det mot vad jag ville, men annars är jag nöjd. Det blev inga vurper eller så det var helt okej start. Ja, men vad tycker du om själva upplägget på testet? Var det som du ville, eller var det för lätt eller för hårt? Eller? Jag har ju vunnit några prologer och då har det varit lite mer tekniskt, mer sådana extreminslag. Nu var det ju, det var ju en park med uppandat gräsprov med två stenpartier och sen lite stockhinder. Då. Men det var inte direkt svårt, det ser man ju på tiden. Alla ligger jättetajt, så det är 100-delars marginaler. Så, jag föredrar lite mer bökare, tuffare prov, liksom, mer hinder. Nu var det otroligt snabbt och rätt så lätta hinder. Men det är kul, det är bra för publiken, bra fart och coolt prov på så sätt. Ja, och nu är klockan närmare sig 9 eller någonting sånt där. Hur laddar du nu från min nu till morgondagen? Vad är det som gäller? Ja, nu efter jag gick i mål på prologen så har vi käkat lite kött och pasta. Så snart så ska jag dra till hotellet och ta en dusch och slappa lite. Ligga och tänka igenom hur proven är imorgon, liksom, så man kommer ihåg svängar och dricka lite fairing, sportdryck. Och sen så är det bara att sova ordentligt. Sen är det upp imorgon, käka frukost, är det start. Ja. Och det är uppstigning tidigt förstås? Ja, de första startar 9. Nu startar min klass sist. Då, så jag startar väl där ungefär runt 9:30. Så det är inte jättetidigt. Och så bor vi så nära depån här nu precis. Så jag kanske går upp vid 7:30, käka frukost och börja göra sig i ordning. Ja. Är det någon speciell uppladdning, tänker på frukostmässigt? Eller har du något special där? Eller är det frukosten på buffén, höll jag på att säga, på hotellet som gäller? Ja, jag är inte så där superkräsen att jag äter precis det och det innan varje tävling. Utan jag käkar nu, käkar vi här i teamet i bussen här på morgonen. Det brukar bli kanske lite gröt och några mackor och dricka lite sportdryck. Och sen så är det bara att dra igång. Vad har du för förväntningar nu under helgen? Vad är målsättningen och hur ser det ut? Liksom rent, hur känner du dig? Jo, jag känner mig, det har gått jättebra nu i Sverige sist när jag varit hemma. Sen efter de här två sista VM:en har jag gjort lite förändringar med hojen som bara känns bättre. Proven och allt känns helt okej. Okay. Lite det är jättefina prov, snabba gräsprov och fint att det är nära stan här och fint extremprov i en dalgång där med lite bäck och lite skråbackar upp och ner. Men jag tycker det ser lite för lätt ut för att passa mig 100%. Jag gillar ju när det är riktigt tuffa race och när det blir jävligt när folk bryter och folk inte kommer upp i backar och sådär. Men det ser ut att bli fint väder och lätt race och då kör mycket, då är de alltid riktigt snabba och jag har lite svårt för att slå såna italienare och fransoser och alla sådär. Så, men jag känner mig laddad, lite allergisk och sådär, men förutom det så känns det bra med hoj och allt sådär, så jag ska dra som fan. Joakim, hur går det med allergier och allting? Hur känns det efter racet här nu? Ja, det känns skapligt. Jag är i mål och här i alla fall. Och jag blev 7:a idag. Några sekunder till 5:e plats. Då, så det är lite surt. Men jag har haft en tung dag tycker jag. Det har varit jättebra race och fina prov och allt sånt där. Men det har varit tungt idag. Jag hade ju jäkla allergibesvär. Jag
svårt att andas, och så fick jag lite medicin av läkaren här på platsen innan, och det blev bättre mot allergi, men jag blev seg i skallen tycker jag, liksom lite sega reaktioner. Så ja, som extremprovet, som var första provet till exempel, och passade mig jättebra tror jag. Det är nästan som svensk enduro, bökigt och svårt och hala sten och grejer. Bara efter 30 meter så körde jag på en rot, så han inte ens reagera, bara small i ett träd och ja, drog i axeln och sådär, men jag körde på ändå och fick väl hygglig tid liksom. Sen när jag jobbade på under dagen, det var riktigt tufft efter två prov där på transporten, så jag började se konstigt liksom. Hälften av blicken, den nedre delen, var liksom lite suddig och dissig så här, så fan, blir det värre där så är det inte bra alls. Men nej, jobba på och körde ändå. Det där försvann liksom sen fram till provet, som tur var, på enduroprovet. Så körde jag skapligt på enduroprovet. Nej, så när jag jobbade på under dagen och haft lite svårt på crossprovet, kör lite för sakta där och strula till det för många gånger på extremprovet, som jag i vanliga fall skulle ha kört bra på. Men ja, det är helt okej i alla fall med tanke på hur jag känner mig. Gott folk, då står jag här i Lovere, Italien, med Joakim Ljunggren, och nu är helgens bravader i Enduro-VM över för den här gången. Ja, Joakim, hur tycker du? Hur har helgen varit för dig? Jo, det har varit en bra helg. Det har varit lite stolpe ut för mig i helgen tycker jag väl, men ja, första dagen fick jag var jäkligt allergisk och matt och så. Lite missar och strul och blev sjua, 6 sekunder från femte plats, så det kändes väl lite sådär. Och sen idag då, sista dagen, så då har det varit, jag har känt mig fräschare, jag är fortfarande täppt och sådär då, men har varit med i huvudet i alla fall hela tiden. Och körningen har varit jättebra, jag har kört grymt bra på extremen och enduroprovet och helt okej liksom på crossen och crossproven där. Och och fighta som tredje plats. Efter 3, 4, 5 med bara några sekunder som skiljer hela tiden. Sen andra varvet på enduroprovet så låg jag 4 sekunder upp till tredje plats. Så ladda jäklar den här, men farsan sa det, nu är chansen att dra ifrån. Då fanns allt liksom. Snabb, lång vänstersväng med hålor och lite stenar. Highsider där och riktigt vint och tappa fram som där i skallen, så ja, men upp och på åt i alla fall igen då. Jag kom in och tappade 1 minut på provet mot vad jag kört de andra varven där, så det var jäkligt surt, och ramlade jag ner där till 11 eller något sånt där. Och men sen så har jag kört riktigt bra sista varvet, körde jag kanontid liksom och lyckades köpa mig till sjätte plats i alla fall. Det såg snyggt och rent ut i spåret så att säga. Tack så mycket. Tack så mycket.